Bra spill, Dalen, nå. Bra, da vi mål. Mathias Ljunggren. Så de fyller på Porter her, Sushenek. Så han har Johan som back, se hur det går. Oj, det är inte så bra. Det är Milesson, va? Jens Milesson som... Nu, tre mot en. Såja, vackert spelat. Bra av Stefan Lindberg där att lägga tillbaka det. Som Alex vågar bryta in här. Ja, snyggt. Jättefint. Ja, jättevackert. Bryter in och fot överallt. Ja. Och där sitter den. Ja. Karlsson till Östholm. Trycker in den i bort. 0-9 kvar på powerplay. Och se upp med Pixbos kontrar här. De har också snabba spelare som gillar att sätta fart. Oj! Ljunggren trycker dit den. Ja. Oh, där har Karlsson ett bra läge att skjuta. Men det är istället Östholm som sätter dit den. Här går det fort. Han byter kant. 4 minuter kvar. Pixbo fortsätter pressa. Han smyger Selen upp på bortre. Oj. Och vad fint spelat. Ja, rekryterat. Ja, det är vackert. Ja. Fint av Östholm. Ja, bra spelat. Så ja. Bra spelat av Alex upp till Stefan som hittar ytan